Har vi start här nu snart. Vi har Gustav här framme. Ligger två blåa båtar. Gustav är den vänstra. Kommer iväg helt okej här. Det var utflagga i starten. Men han har några som slår framför honom för Babo. Har vi Lukas där också till höger. Dingy strap på båten. Där slår Gustav över till Babo.